För det är bara rättaren till inte att bli hårdare. Men han grönnen har haft omätaliga stora tutning för gossesver att öppna som sitter här i kväll och att locka jävaren från mig att säga. Så om 26 b vi följer ett annat att hon har lagt fram först för att tjejer får. Har varit han Lena fram säger att det var inte överst, det var vi vilja. Det var väl när han sa att Lena fram, men vi vet inte om det var vilja, det var överst. Hon blev lagt fram så vi en stor lårbacka. Och så stod sexuell orientering på för att lägga i Sinteroi. Och det så kom det på bröst så det lagt inte fel. Ja, akkurat man vi att man röste sig upp. Alltså det var inte vi att gröna kroppar, gröna rejer, lagula knäppar. Det var du röste det fysiskt upp. Och på den måten visste du om du akkurat fyra eller möte. Det var det en kona som röste sig upp. Så i Mary Jenny, han rann till halarna nio. Hon skulle inte akkurat fyra. Men hon klarade sig så sant och hon var standande och hon stod vid det. Det var Kari Kjellsbro. Det var en... Men det blev själv, hon blev 26 b sexuell orientering, det blev koda väck. Och så blev det faktiskt glömt väck vid neck år. Och inte mer än vid 2005, alltså 18 år sedan, blev det inte uppåt. Det var i källarvärlden, ja. En lagställning som en samtidig böcker hej i Färjö. Och hej man en lagställning i havnen och det skapade en öliga röring och en ölig ösving. Och då blev faktiskt den första frejden här hilden i Färjö och då var under Helmstad en av dem som hette Rövo. Och ett av de tingene som ser mest Rövner som det var att han var ganska en av de första politikerna i Färjö som ångar restriktioner överhuvud hej emot till rättande från samma och hinskjent och skyddet. Han vill ha bara så med rättande för att oansett om du var hinskjent och samkjent eller skyddet eller trans. Han vill ha fullkomlig rättande. Det var öliga, faktiskt rättliga och vanligt då. Det var några få folk som torgade stanna vitta och det blev så häckla i ting. I källarvärlden av hans nær, det lovar också 26 b lagt fram, första fel och det var fel. Så blev det var ett tjärt helt fram och vi vet att så hände det Rasmus blev avloppet på innan i halv och så blev det lagt fram av öronsinne av fem barn efter Anito och finner Helmstad och ta var vi bättre sövan än jag synte övrigt, jag synte jävligare. Det var mäknar arbete som Anita Fridriksmark och Finner Helmstad gör det år till andra som ja, det var en december det att det var till vitcherar i luktingen. En månad och år var själv spräckt som det är så verkligt av förskål. Vi är ganska valt alla troplasta tojarskaj och nu kör du i förrjön att sprätta och inte du fick inte öppna en avoice och det var läsarbröd. Det var hundratals läsarbröd. Anna kurs 4 eller måte och det var ljud och som var vämmelig och det var en rally åkgang var fullt man och man följde att det stod faktiskt rätt nog på spel. Att framtiden var ordentligt träckte upp. Vi minns väl att jag lågar hemma fram i Låshafen den december där jag gjorde inte bjudsen jag följde vi tinchen och tinkvarsen och vi följde gjorde att fettler där så var det slash som jag kan bli bekvämde och i förrjö. Men verda samtidigt så ser framtiden plötsligt urvis ut. Som Sonja säger att det var en lite lower bröjting men hon bröjte fullkomliga hopboren i förrjö. Det folk tog inte stue. Det var mer än tvinkat att ta stue för ett lag i måte. Och det gjorde det så att allt samfället var vi ju i bröjtingen. Och det gjorde det ganska ägna vi känslorna så en nöjliga sprätten samkindom för inte att detta kom i djungeln. Och att det här var brott för er, det var brott hopboron med de andra folk. Jag vet väl att kraven är djupt konservativa
stjutnaktrelödene, men hoppor mellan folk och brökter. Och då är det otroligt fegen om det att kunna höra att det är folk som har flott för er. Politiker kunde fettla. Politiker kunde ha tickna frågor om tog. Men som politiker kända så stora värar efter sig. Att det får alltid att vara här och svägna. Det får att mynta samfället. Det får att göra en bolche som har haft otroliga trobult i början. En möjlighet, en aviurkänning. Det ofta ska det inte mer till än att du får en aviurkänning. Och det gör det, han lovar. Och då är det otroligt tacksam. Och då vill du gärna handla där med ett hejursbrev. Och jag börjar inte virtuellt. Och så kommer finner hemstad så alla. Och jag vill gärna bjöda dem att komma upp här och ta emot det.